Mossa, alla människor, barnen. Kommer ni ihåg att Nils Holgersson hade hamnat hos en björnfamilj? Och pappa Björn var så arg på att människorna hade tagit över hans skog och byggt järnverk, så att han ville att Nils Holgersson skulle hjälpa han att bränna ner det där. Därför att Nils Holgersson, han hade ju tändstickor som man ju inte ska ha och bränna ner någonting egentligen. Det kallas för mordbrand och är straffbart. Pojken undrade inom sig vad björnfar då hade hittat på. Men han kom inte i tillfälle att fråga. För nu tog björnen honom på nytt mellan tänderna och lufsade ut för backen med honom. Pojken kunde ingenting se, men han förstod av det tilltagande bullret att de närmade sig järnverket. Björnfar hade väl reda på järnbruket. Han hade gått omkring där många mörka nätter, gett akt på vad som tilldrog sig där inne och undrat om det aldrig skulle bli något uppehåll i arbetet. Han hade prövat murarna med ramen och önskat att han hade varit så stark att han hade kunnat fälla hela byggnaden till marken med ett enda slag. Han var inte lätt skönbar mot den svarta marken, och när han därtill höll sig i skuggan under väggarna så var det inte mycket fara för att han skulle bli upptäckt. Nu gick han utan fruktan fram mellan verkstäderna och klättrade upp på en slagghög. Här ställde han sig upprätt, tog pojken mellan framlabbarna och sträckte upp dem. "Försök om du kan se in i husen", sa han. Inne i järnverket höll de på med bessemerblåsning i en stor svart rund kula som satt upp under taket och var fylld med smält järn. Pressade de in en stark luftström, och när luften med ett förfärligt dån trängde in i järnmassan sprutade stora svärmar av gnistor upp ur den här. Gnistorna kom i kvastar, i knippen, i långa klasar. De var i många färger, var stora och små, for mot ena väggen och stänkte ut över det stora rummet. Björnfar lät pojken se på det granna skådespelet ända tills blåsningen var slut och det röda, flytande, skönt lysande stålet hälldes ur den runda kulan ner i ett par pytsar. Pojken tyckte att det han såg var så ståtligt att han blev rent betagen och nästan glömde bort att han hölls fången mellan ett par björnramar. Björnfar lät pojken se in också i valsverket. Där hämtade en arbetare ett kort och tjockt och vitglödgat järnstycke ur en öppning och stoppade in det. Oj, nu nös jag på det, för han stoppade in den under en vals. När järnstycket kom fram under valsen var det sammanpressat och utdraget. Genast tog en annan arbetare fatt på den och stoppade in det under en trängre vals som gjorde det längre och smalare. Så fördes det från vals till vals, tändes och trängdes, och till slut ringnade det som en många meter lång rödglänsande tråd bort över golvet. Men medan det första järnstycket höll på att pressas ut hade ett nytt blivit hämtat från ugnen och lagt under valsarna, och när detta var ett stycke på väg hämtades ett tredje. Oupphörligen slingrade sig nya röda trådar bort över golvet som fräsande ormar. Pojken tyckte att det var grant att se järnet, men än präktigare var det att se arbetarna som viga och smidiga fattade de glödande ormarna med sina tänger och tvingade dem in under valsarna. Det var som en lek för dem att tanskas med det fräsande järnet.
Jag får då säga att det här är riktigt Karlgöra, sa pojken för sig själv. Björnen lät honom också se in i hyttan och i stångjärnssmedjan, och pojken blev allt mer och mer förundrad när han såg hur smederna hanterade eld och järn. De här människorna har ingen rädsla för värme och lågor, tänkte han. Sotiga och svarta var de också. Han tyckte att de var ett slags eldfolk. Det var därför som de kunde böja och forma järnet hur de behagade. Han kunde inte tro att det var vanligt folk som hade en sån makt. Så där håller de på, dag efter dag, natt efter natt, sa björnfar och la sig ner på marken. Du kan förstå att man blir led vid sånt där. Det är väl då bra väl att jag nu kan få slut på det. Ja, så det kan ni, sa pojken. Hur ska ni då bära er åt? Jo, jag tänkte att du ska sätta eld på de där byggnaderna, sa björnfar. På det sättet fick jag fred för det ständiga arbetet och kunde bo kvar i hemtrakten. Och pojken blev kall som en is över hela kroppen. Alltså, det var för detta som björnfar hade burit dit honom. Om du sätter eld på bullerverket så lovar jag dig att du ska få behålla livet, sa björnfar. Men om du inte gör som jag vill så ska du snart vara ute med dig. De stora verkstäderna var uppförda av tegel, och pojken tänkte för sig själv att björnfar kunde befalla så mycket han ville. Det var ändå omöjligt att lyda honom. Men strax därpå såg han att det kanske inte skulle vara så omöjligt. Tätt bredvid honom låg en hög med halm och hyvelspån som han lätt kunde sätta eld på. Och bredvid spånhögen fanns en brädstapel, och brädstapeln stötte nära nog in till det stora kolhuset. Men kolhuset nådde fram till verkstäderna, och om det råkade ibland brand skulle elden snart flyga över till järnverkets tak. Allt brännbart som fanns skulle fatta eld, murarna skulle rämna av hettan och maskinerna förstöras. Nå, vill du eller vill du inte, sa björnfar. Pojken visste att han borde svara genast om han inte ville, men han visste också att då skulle björnramarna som höll om honom krama ihjäl honom med ett enda tag. Jag får allt lov att betänka mig lite, sa han för den skull. Nåja, det kan du få, sa björnfar. Men jag ska säga dig att det är just järnet som har gett människorna ett sådant övertag över oss björnar, att jag också för den skull gärna vill få slut på arbetet här. Pojken tänkte att han ville bruka uppskovet till att fundera ut något sätt att komma undan. Men han var så ängslig att han inte kunde styra sina tankar dit han ville, utan han började istället tänka på vilken god hjälp människorna hade av järnet. De behövde ju järn till allting. Järn var det i plogen som redde upp åkern, i yxan som byggde huset, i lien som mejade säden, i kniven som kunde brukas till allt möjligt. Järn var det i betslet som styrde hästen, i låset som stängde dörren, i spikarna som höll ihop möblerna, i plåten som täckte taket. Bössan som hade utrotat vilddjuren var av järn, och likaså hackan som hade brutit upp gruvan. Järn klädde krigsfartygen som han hade sett i Karlskrona. På järnsken och rullade lokomotiven fram genom landet. Av järn var nålen som sydde rocken, saxen som klippte fåren, grytan som kokade maten. Stort som smått, allt som var nyttigt och oumbärligt var av järn. Björnfar hade nog rätt i att det var järnet som hade gett människorna deras övermakt över björnarna. Nå, vill du eller vill du inte, sa björnfar. Pojken spratt upp ur sina tankar. Här stod han och tänkte på alldeles onödiga saker och hade ännu inte funnit ut något sätt att rädda sig. Ni får inte vara så otålig, sa han. Detta är en viktig sak för mig och jag får lov att ta tid att betänka mig. Nå, betänk dig då än en stund, sa björnfar. Men jag vill säga dig
att det är järnets skull att människorna har blivit så mycket klokare än vi björnar. Och bara därför ville jag gärna fått slut på arbetet här. När pojken hade fått det nya uppskovet ville han använda det för att tänka ut en räddningsplan. Men tankarna, de gick som de ville den natten. Och de började åter syssla med järnet. Han tyckte sig så småningom begripa vad människor hade måst tänka och fundera innan de hade hittat på hur de skulle smälta fram det ur malmen. Och han tyckte sig se gamla svarta smedjor. Smedar stå lutade över ässjan och grubbla över hur rätt de skulle hantera det. Det var kanske därför att de hade grubblat så mycket över järnet som förståndet hade kommit i växt hos människorna. Tills de äntligen hade hunnit så långt att de kunde bygga sådana här stora verk. Det var säkert så att människorna hade järnet att tacka för mer än de själva visste. Nå, hur går det, sa björnfar. Vill du eller vill du inte? Pojken ryckte till. Här stod han och tänkte onödiga tankar och visste ännu inte hur han skulle bära sig åt för att komma undan. Det är inte så lätt att välja som ni tror, sa han. Ni får lov att ge mig betänketid. Ja, än en stund kan jag vänta på dig, sa björnfar. Men sen får du inte längre anstånd. Du ska veta att det är järnets fel att människorna kan leva här i björnmarken. Och då kan du nog förstå att jag vill ha slut på arbetet här. Pojken ämnade nyttja det sista uppskovet till att tänka ut någon räddning. Men så ängslig och förvirrad som han var gick tankarna som de ville. Och de började nu syssla med allt det som han hade sett medan han flög över bergslagarna. Nog var det bra märkvärdigt att det fanns så mycket liv och rörelse, så mycket arbete borta i vildmarken. Tänk så fattigt och öde här skulle ha varit om det inte hade funnits järn. Han tänkte på den där verkstaden som hade gett arbete åt så många. Allt sedan den hade börjat byggas och som nu hade samlats omkring sig så många hus fulla av människor. Och som hade dragit till sig järnvägar och telegraftrådar och som sände ut. Nå, hur går det, sa björnen. Vill du eller vill du inte? Pojken strök sig med handen över pannan. Ingen rättning hade han tänkt ut. Men så mycket visste han att han inte ville göra något mot järnet som var en så god hjälp för rik och fattig och som gav bröd åt så många människor i detta land. Jag vill inte, sa han. Björnfar kramade honom lite hårdare mellan ramarna utan att säga någonting. Ni ska inte kunna få mig att förstöra ett järnverk, sa pojken. För järnet är till så stor välsignelse att det inte går an att förgripa sig på det. Då väntar du dig väl inte heller att du ska få leva länge, sa björnen. Nej, det väntar jag inte, sa pojken och såg björnfar rakt in i ögonen. Björnfar klämde till än hårdare med ramarna. Det gjorde så ont att pojken fick tårar i ögonen, men han var tyst och sa ingenting. Ja då så, sa björnfar och höjde den ena ramen långsamt, för han hoppades in i det sista att pojken skulle ge med sig. I detsamma hörde pojken att något knäppte till tätt bredvid dem. Och han såg en blank bussmynning blänka på ett par stegs avstånd. Både han och björnfar hade varit så upptagna av sitt att de inte hade märkt att en människa hade smugit sig tätt in på dem. Björnfar, skrek pojken, hör ni inte att det knäpper i en busshane? Spring, annars blir ni skjuten. Björnfar fick bråttom, men gjorde sig ändå tid att ta pojken med sig. Ett par skott smällde när han rusade bort. Och kulorna ven honom om öronen, men han kom lyckligt undan. Då är pojken hängde utanför björngapet tänkte han att han väl aldrig hade varit så dum som i natt. Om han bara hade tigit så hade björnen blivit skjuten och han själv hade kommit lös. Men han hade blivit så van att hjälpa djuren att han gjorde det alldeles utan att tänka sig för. När björnfar hade kommit ett stycke inåt skogen stannade han och satt ner pojken på marken.
Tack ska du ha, Pyssling, sa han. De där kulorna skulle nog ha träffat bättre om inte du hade varit. Och nu vill jag göra dig en tjänst igen. Om du skulle råka ut för en björn någon mer gång, så säg bara till honom detta som jag nu viskar till dig, så rör han dig inte. Därpå viskade björnfar ett par ord i örat på pojken och skyndade sedan vidare, för han tyckte sig höra att hundar och jägare förföljde honom. Men pojken stod kvar i skogen, fri och oskadad, och kunde själv knappt förstå hur detta var möjligt. Vildgässen hade flugit fram och tillbaka hela kvällen, spanat och ropat, men inte kunnat finna Tummetott. De höll på att söka länge efter sedan solen hade gått ner, och när det till sist hade blivit så mörkt att de måste ställa sig att sova, var de mycket missmodiga. Det var inte en av dem som inte trodde att pojken hade slagit ihjäl sig i fallet och nu låg död nere på skogsbottnen där de inte kunde se honom. Men nästa morgon, när solen stack upp ovan bergen och väckte vildgässen, låg pojken som vanligt och sov mitt ibland dem. Och han kunde inte låta bli att skratta när han vaknade och hörde hur de skrek och kacklade utav förvåning. De var så ivriga att få veta vad som hänt honom att de inte ville fara bort på bete förrän han hade talat om hela sin historia. Pojken berättade raskt och ivrigt hela äventyret med björnarna, men sedan tycktes han inte vilja fortsätta. Hur jag kom tillbaks till er, det vet ni väl redan, sa han. Nej, vi vet ingenting. Vi trodde att du hade slagit ihjäl dig. Det var besynnerligt, sa pojken. Jo, när björnfar gick ifrån mig klättrade jag upp i en gran och somnade in. Men i första gryningen vaknade jag vid att en örn kom susande över mig, tog mig i sina klor och förde bort mig. Jag tänkte förstås att nu var det ute med mig, men han gjorde mig ingenting, for bara raka vägen hit till er och kastade ner mig mitt ibland er. Sa han inte vad han var för en, frågade den store vite. Han var borta innan jag hann säga tack en gång. Jag trodde att mor Akka hade skickat honom att hämta mig. Det var märkvärdigt det här, sa den vita gåskarn. Är du säker på att det var en örn? Inte har jag någonsin förut sett en örn, sa pojken, men han var så stor att jag inte kan ge honom ett ringare namn. Mårten gåskarl vände sig till vildgässen för att höra vad de menade om detta. Men de stod och tittade uppåt luften och såg ut som om de tänkte på helt andra saker. Vi får väl inte alldeles glömma att äta frukost idag, sa Akka och lyfte hastigt vingarna till flykt. Och så kommer de uppe i halva Sverige, kan vi väl säga snart. Ja, det är några mil kvar upp till halva Sverige. Men det är kapitel som har ett 3x i sig, men det heter X, X, I och X. Och då kommer ni ihåg de romerska siffrorna. X och X, det var 20, va? 10 plus 10. Och 1, det var 1. Och så var det X efter ettan. Och då, om I står före X, om 1 står 1 minus 10 är 9. Så det här är kapitel 29. Och det heter Dalälven. Fredagen 29 april. Denna dag fick Nils Holgersson se södra Dalarna. Vildgässens flykt gick över Grängesbergs väldiga gruvfält, över de stora anläggningarna vid Ludvika, över Ulvhyttans järnverk och Grängshammars gamla nedlagda bruk fram till Stora Tunas slätter och Dalälven. I början av färden, när pojken såg bruksskorstenarna sticka upp bakom varje ås, tyckte han att allt var sig likt som i Västmanland. Men när han kom fram till den stora älven fick han på något nytt att se på. Det var den första riktiga flod som pojken hade sett, och han häpnade
När han såg denna stora breda vattenmassa komma glidande genom landskapet. När vildgässen hade nått Torsångs flottbro vände de och for mot nordväst ut med älven som om de ville bruka den till vägvisare. Pojken satt och såg ner på stränderna som var alldeles översållade med byggnader långa sträckor framåt. Han såg de stora fallen vid Domnarvet och Kvarnsveden och de stora verken som de hade att driva. Han såg flottbroarna som vilade på älven, färjorna som den hade att bära, timmerstockarna som den rullade framåt, järnvägarna som följde den och korsade den, och han började något litet fatta vilket stort och märkvärdigt vatten det här var med Dalälven. Älven gjorde en lång bukt mot norr. Uppe i kröken var det ödsligt och folktomt och vildgässen slog ner på en äng för att beta. Pojken sprang ifrån dem fram till älvbrinken för att kunna se ner på älven som flöt i en bred fåra djupt under honom. Helt nära gick en landsväg fram till älven och de resande färdades över denna på en färja. Detta var nytt för pojken och han hade roligt av att se på det. Men helt plötsligt kom en förfärlig trötthet över honom. Jag är tvungen att sova en stund. Jag har ju knappt fått en blund i mina ögon i natt, tänkte han. Kröp ner i en tät tuva, gömde sig så gott han kunde under gräs och strå och somnade. Han vaknade av att människor satt och språkade bredvid honom. Det var landsvägsresande som inte kunde färdas över älven därför att stora isstycken kom flytande utför den och hindrade färjan. Medan de väntade hade de gått upp på vallen och satt där och talade om hur svårt de hade det med älven. Jag undrar om det ska bli en sån översvämning i år som i fjol, sa en bonde. Då gick älven lika högt som telefonstolparna hemma hos oss och hela vår flottblå revs med den. I fjol gjorde den inte så värst mycket skada i vår socken, sa en annan. Men året förut tog den ifrån mig en full hölada. Jag ska aldrig glömma den natten då den gick till storms mot den stora bron vid Domnarvet, inföll en järnvägsarbetare. Ingen på hela bruket kunde få en blund i ögonen. Ja, nu är älven en svår förstörare, sa en stor och ståtlig kar. Men när jag hör att ni sitter så här och tilltalar illa om den kan jag inte låta bli att tänka på prosten där hemma. Det var gille i prostgården och folk satt och klagade på älvens just som ni gör nu. Men då blev prosten liksom upprörd och sa att han ville berätta en historia för oss. Och när han hade slutat var det ingen som kunde säga ett ont ord om Dalälven. Och jag undrar om ni inte skulle ha gått så med er också om ni hade varit med. När de väntande hörde detta ville alla veta vad prosten hade sagt om älven. Och bonden talade då om historien så gott som han kom ihåg den. Det var en fjällsjö uppe vid norska gränsen. Därifrån flöt ut en å som var strid och ivrig allt ifrån första början. Så liten den var blev den kallad Storån därför att den såg ut att kunna bli något duktigt utav den. När den nyss var utkommet ur sjön och kastade en blick omkring sig för att se åt vilket håll den borde styra kosan var det just ingen uppmuntrande syn som mötte den. Åt höger, åt vänster och rätt fram fanns ingenting annat än skogsåsar som så småningom övergick till nakna fjäll och nakna fjäll som så småningom reste upp sig till höga bergstoppar. Storån kastade blickarna åt väster. Där hade den långfjället med djupgravsstöten, barfröhångarna och storvätteshångarna. Den såg åt norr. Där hade den Näsfjäll, åt öster stod Nipfjället och i söder Städjan. Den funderade nog på om det inte var så gott att den for tillbaks ner i sjön.
Men så tyckte den ändå att den åtminstone borde göra ett försök att leta sig fram till havet, och så gav den sig av. Det är lätt att förstå att det var ett styvt arbete för den att bana sig iväg genom obygden. Skog stod i vägen för den, om inte annat. Det var att rycka omkull tall efter tall för att få fritt lopp. Den var mäktigast och starkast om våren, när först hemfloden kom och fyllde den med snövatten från granskogarna, och sedan fjällfloden kom med vatten från fjällen. Då passade den på och gick framåt med stor kraft och röjde undan sten och jord och grävde sig igenom sandåsar. Och om hösten kunde den likaledes göra ett duktigt arbete sen den hade stigit efter höstregnen. En vacker dag då Storån som vanligt höll på att bana sin väg fick den höra ett brusande och pålande till höger om sig långt borta i skogen. Den började lyssna så ivrigt att den nästan stod stilla. Men vad är all världen, kan det här vara, sa den. Skogen som stod runt omkring kunde inte låta bli att göra sig lustig över ån. Du tror visst att du är ensam i världen, du, sa den. Men det ska jag säga dig, att den som du hör brusa är ingen annan än Grövelån ifrån Grövelsjön. Just nu har den grävt sig igenom en vacker dal och den kommer nog fram till havet lika snart som du. Men Storån hade sitt lynne för sig, och när den hörde detta sa den till skogen utan att betänka sig ett ögonblick. Den där Grövelån är nog bara en stackare som inte kan hjälpa sig själv. Säg du till den att Storån från Vånsjön är på väg till havet och att jag ska ta mig an den och hjälpa den dit ifall den vill slå följe med mig. Du är en morsken, så liten du är, sa skogen. Nu ska jag framföra hälsningen, fast inte tror jag att Grövelån blir nöjd med den. Men nästa dag stod skogen där och hälsade från Grövelån och sa att den hade haft det så svårt att den var glad att få hjälp och den skulle komma och förena sig med Storån som snart den någonsin kunde. Efter detta gick det förstås fortare framåt för Storån, och om en tid hade den kommit så långt att den fick syn på en smal vacker sjö som låg och speglade Idreberget och Städjan. Vad är detta förslag, sa den, och återigen höll den på att stanna av förvåning. Jag kan väl aldrig ha farit så galet fram att jag kommer tillbaks till Vånsjön. Men skogen som fanns till hands överallt på den tiden svarade genast: Åh nej, inte har du kommit tillbaka till Vånsjön. Det här är Idresjön som har blivit fylld med vatten av Sörälven. Det är en duktig älv. Nu har den just blivit färdig med sjön och håller på att skaffa sig avlopp ur den. När Storån hörde detta sa den genast till skogen: Du som når fram överallt kan gärna hälsa till Sörälven att Storån från Vånsjön är kommen. Om den låter mig gå fram genom sjön så ska jag till gengäld ta älven med mig ner till havet, och den ska inte mer behöva ha något bekymmer för hur den ska komma fram, utan det sörjer jag för. Nog kan jag tala om ditt förslag, sa skogen. Men inte tror jag att Sörälven går in på det, för den är lika mäktig som du. Men nästa dag berättade skogen att Sörälven också hade tröttnat på att bana sin väg ensam och att den var redo att förena sig med Storån. Ån gick nu rätt igenom sjön och började sedan på att kämpa med skog och fjäll på samma sätt som förut. Det gick till en tid, men rätt som det var råkade den in i en bergdal som var så stängd att ingen utväg kunde finnas. Storån låg och brusade av ilska, och när skogen hörde hur rasande den var frågade den: Är det nu slut med dig i alla fall? Inte är det slut med mig, sa Storån. Jag bara håller på med ett storverk. Jag ska göra en sjö, såväl jag såväl som Sörälven. Så började den att fylla Särnasjön, och det blev en hel sommars arbete. Allt som vattnet steg i sjön lyfte Storån i höjden, och till sist fann den utväg att bryta sig fram söderut.
När den var lyckligt och väl utkommen ur denna ängslan fick den en dag höra ett starkt brusande och sålande till vänster om sig. Ett så mäktigt brus hade den aldrig förr hört i skogen, och den frågade genast vad det var. Skogen stod som vanligt färdigt att svara. Det är Fjätälven, sa den. Du hör hur den brusar och forsar medan den håller på att bana sig iväg till havet. Ifall du når så långt att du kan göra dig hörd av älven, sa Storån, så kan du hälsa och säga den där älvstackaren att Storån från Vånsjön erbjuder sig att ta med den till havet emot det att den tar mitt namn och lydigt följer med i min fåra. Inte tror jag att Fjätälven vill avstå från att göra färden på egen hand, sa skogen. Men nästa dag måste den erkänna att Fjätälven också hade tröttnat på att gräva sin egen väg och att den var färdig att förena sig med Storån. Allt jämt gick det framåt för Storån. Den var ändå inte så stor som man hade kunnat vänta därav att den hade dragit till sig så många hjälpare. Men stormodig var den däremot. Den gick fram i nästan ständig fors och med starkt dån och kallade till sig allt som strömmade och pålade i skogen, om det så bara var en vårbäck. En dag hörde Storån en älv brusa långt, långt västerut. Och när den frågade skogen vem det var, svarade den att det var Fuluälv som upptog vattnet från Fulufjäll och som redan hade hunnit att gräva sig en lång och bred fåra. Så snart som Storån fick veta detta sände den vanliga hälsningen, och skogen åtog sig som förut att framföra den. Nästa dag kom den med svar från Fuluälv. Säg du till Storån, hade älven svarat, att ingalunda vill jag ha hjälp. Det hade passat sig bättre för mig än för ån att sända en sån hälsning, eftersom jag är den mäktigaste av oss båda, och det lär bli jag som först kommer till havet. Knappt hade Storån fått hälsningen förrän den hade svaret färdigt. Säg nu genast till Fuluälv, ropade den till skogen, att jag utmanar den till tävlan. Om den anser sig vara mäktigare än jag, må den bevisa det genom att löpa i kapp med mig. Segervinnaren blir den som först kommer till havet. När Fuluälv fick höra hälsningen svarade den: jag har ingenting otalt med Storån, och det hade behagat mig bäst att få gå min egen väg i ro. Men jag har så mycket bistånd att vänta från Fulufjäll att det var fegt av mig att det vore fegt av mig att inte uppta tävlingen. Härmed började de båda strömmarna sin tävlan. De brusade och stad med ännu större brådska än förut och hade ingen ro varken sommar eller vinter. Men det tycktes som om Storån genast skulle få ångra sin oförvägenhet att utmana älven, för den mötte ett hinder som höll på att bli den övermäktig. Det var ett berg som låg rätt i dess väg och där den inte kunde komma fram annat än genom en trång ränna. Den trängde ihop sig och gick fram med strid fors, men i många år måste den nöta och fila innan den fick rännan utvidgad till en något sånär bred klyfta. Under denna tid frågade ån skogen åtminstone vart halvår hur det gick med Fuluälv. Med älven går det inte annat än bra, svarade skogen. Den har nu förenat sig med Gör-älven som tar emot vatten från norska fjällen. En annan gång när ån frågade efter älven svarade skogen: den behöver du inte ha bekymmer för. Den har just nyss fått till sig Hormundsjön. Och då svarade Storån att
Hormundsjön hade han själv tänkt bemäktiga sig. När den hörde att den hade gått till Fuluälv blev den så rasande att den äntligen bröt sig igenom trängslet och gick fram därur så vild och brusande att den ryckte med sig mer skog och jord än den egentligen behövde. Det var just vår och den översvämmade hela trakten mellan Hyckeberget och Väsaberget, och innan den kom till ro igen hade den skapat den trakt som kallas Älvdalen. Jag undrar vad Fuluälv säger om detta, sa Storån till skogen. Fuluälv hade emellertid grävt ut Transtrand och Lima, men nu hade den länge stått stilla framför Limed och sökt efter en omväg därför att den inte vågade kasta sig ut för det branta berget där. Men när den fick höra att Storån hade brutit sig igenom trängslet och grävt ut Älvdalen, sa den att nu fick det gå hur den ville. Den kunde inte stå stilla längre. Och så kastade den sig ut med Limedforsen. Och nu slutar vi för idag och fortsätter med den här spännande älva-historien imorgon. Natti natti på er allihopa. Sov gott.